En mugg. Hjälp mig här, man. Vad är det? Vad? En mugg. Aha. Det är någonting i muggen. Känns som bajs. Ja, har vi fröken Nalle. Vision. Så såg det ut en gång i tiden. Det var ju så. Hans mor och hans mormor. Och deras grödor. Ja. De planterar pizzaträd. Ja, precis. Men experimentet gick inte så bra. Nej, det blev vete istället. Och efter ett par år senare så byttes vagnen och hästarna mot en tröska. Och tröskan bytte sedan mot en hund. Mot en hund. Alltså varför filmar vi? Jag vet inte. Yo. Yo, motherfucker. Är det så kul att sitta och filma mig? Jag det här med huvudet. Det med håret. Så mycket för med det. Ja, vad är det? Jag provar igen. Ja, där fastnade någonting som så konstigt ut i alla fall.